fas ett av det som i framtiden kommer att bli Helsingborgs arena om allting faller på plats är en stor ombyggnad av Stenbocksgatan. Vad är det egentligen som håller på att hända? Ja, det är ju framförallt kan man säga att försöka komma till rätta med de luftföroreningsproblem som vi har i den här miljön. Alltså lite förenklat kan man säga att det kör alldeles för många bilar. Många av de bilarna kör ju rakt igenom stan. Och det blir helt enkelt så att luften mår inte bra av det och framförallt inte människor. Så vad vi gör nu det är ju att vi reserverar två filer för bussar och kvar blir två filer för bilar. Och det innebär naturligtvis att det kommer att bli lite bökigare att ta sig fram. I normalläge tror jag inte det händer så mycket, utan då fungerar trafiken alldeles utmärkt. Men vi vill ju att folk ska tänka efter, välja andra alternativ. Helst ställa bilen naturligtvis. Och i samband med evenemang, alltså på Olympia, Idrottens hus och när arenan kommer, så vill vi ju absolut att folk ställer bilen hemma. Samtidigt breddas Österleden så att den ska ta mer trafik, men det kommer att vara en period här där det pågår arbete både här och ute på Österled. Ja, men det är riktigt. Alltså, man hade ju kanske önskat att vi hade legat i bättre fas med de här två projekten. Vi kommer att få en övergångsperiod här på ett och ett halvt år då det kommer att bli lite extra besvärligt. Nu tror jag nog att det är i normalfall så händer det inte så mycket, men med vissa sådana här höjdpunkter pikar så kan det naturligtvis uppstå den här typen av långa köer och så vidare som ingen vill ha. Men det är övergående. Långsiktigt är jag ju rätt så övertygad om att vi skapar en väldigt bra lösning. Alltså få ut trafiken på Österleden i långt större utsträckning än vad som sker idag. Under den här övergångsperioden, vad ska då helsingborgare och genomfartstrafikanter tänka på? Det är ju trots allt en stad med ganska kompakta mått. Det går att förflytta sig på andra sätt än med bilen. Så jag hoppas på att man har miljön med sig i sina tankar och funderar på hur jag kan bidra genom att ställa bilen, välja andra alternativ istället. Tänker vi på det sättet så tror jag faktiskt att de här övergångsproblemen de blir ganska hanterbara.